Det är ett klassiskt vårtecken och på Tiburtisdagen så gick ju björnen ur ridet enligt den gamla bondepraktiken, så det passar ju bra att hon kände sig redo att gå ut idag. Ja, idag var det dags. Efter att björnmamman Lillbabs gjort klartecken vågade sig de fyra björnungarna Tassa, Tundra, Trubbel och Tiburtius ut från björnidet på Skansen i Stockholm. Björnar är ju fantastiska som går i det och varken äter eller dricker någonting alls under hela den tiden. Från november till mars ungefär. Och under den tiden så får ju honan sina ungar. Och utan att äta eller dricka så ger hon ju även dem di. Så det är ju fantastisk anpassning. Och hon sover, men det är inte en dvala utan det är ju en sömn, en vintersömn. Så hon är ju medveten om att hon får unga naturligtvis och att hon måste ta hand om dem. Så det är väl en liten slumring sådär skulle jag tro.